Då har faktiskt arbetet kommit så långt så att jag ska plocka av hjulen och börja göra vid de här fälgarna. Så det ska bli riktigt härligt att göra lite annat nu. Lite grann. Man blir lite tjej på det när det är för mycket av samma sak. Här ser ni lite hur det ser ut. Och jag tänkte att ni skulle få lov att komma lite närmare. Så vi ska kika lite. Så skadade ju mitt knä här för ett tag sedan och har varit rätt så disabled i mitt knä. Men jag kan börja ligga lite på det. Så här ser det ut. Och som ni ser så är jag smörjnipplar. Så bilen ska rundsmörjas. Här är lite lagat och här är lite sprutat med tektyl och så. Så det ska jag också gå över. Och om ni tittar här under bilen så är den helt nytektylad och svart och fin. Så det är lite skoj. Men här ska ju plockas av lite bromsskivor och kollas upp lite lager och lite sånt där så man har koll på läget. Det tycker man om. Men nu så ska jag gå över till bakhjulet. Ja. Det blir nog bra där. Man är ju inte så smidig. Men det är perfekt. Men man kan ju fortfarande ligga på knä trots att det gör lite ont. Ja. Det är väldigt korta små hjulbultar till de här plåtfälgarna. Då ska vi se, jag har ju själv inte varit här och kikat så ni får också hänga med. Ska hämta en lampa. Ska vi se om ni kan. Ja, ska vi se här. Här är lite trångt med de här växterna vi har här som snart ska få komma ut när våren kommer. Men just nu får de vara här. Ska vi kika lite här och se här ut egentligen. Ja, det ser väl bra ut. Här är ju den bak, innerskärmen. Den. Men här saknas ju en trevlig stänkelåse. Men det får vi ordna. Finns att köpa ny tillverkade. Den verkar väl helt okej. Tittar vi här under så är ju svart och grant. Så det är väl bra. Jag är lite sugen på en dragkrok till den faktiskt. Jag kan ha mina motorcyklar med där bak. Men det får vi ta sen. Nu ska vi först ha allt i ordning. Det var väldigt, jag vet på Gertrus 73 så var det liksom förberett. Väldigt praktiskt. Men är det någon som har erfarenheter av dragkrok på en 64 så hojta gärna till. Jag lär mig av er.
Men nu ska jag resa mig upp igen. Så får jag stänga av. Stänga av här så jag kommer upp. Jag tror faktiskt att bromsarna är vi. Och det här är ju ett bromsar här som ser förhållandevis nytt ut. Men när man snurrar här. Det låter inte så bra. Det mullrar ju där inne. Där har vi nog lite lager som ska bytas. Skönt att ta reda på det nu och inte upptäcka det när man kör. Har skurit bakhjulslager som börjar läsnas av sig. Så, vi får lite projekt där vi knackar av den och plockar isär det här och tittar på bromsbelägg och annat. Det blir ett annat avsnitt. Ja, då ska vi se. Här är ju trångt som tusan nu när den är ju inrullad på och för att vara optimal för motorrumsfixet. Men ska vi se här. Det är ju en rätt så lätt bil så att den, när man har satt den på 2 pallbockar så åker den ju upp på alla 4. Kan jag försöka krångla in den här med en hand. Jag vill se om ni kan vara med här. Det var inte så lätt. Skulle man göra en sån här chest mount. Ja, kom igen nu. Så, jag tänkte den skulle vara där. Och sen ska vi ha en här bak. Också. Wow. Krallar vi runt här. Och den var ju lite... Gå upp här. Ja. Och den satte jag här på infästningen. Där har vi det. Du får vara där nere lite så. Ska vi se om vi kan hissa upp den här på lite lagom nivå. Jag har aldrig förstått de här pallboxkedjorna som håller tapparna, varför de ska vara så extremt korta så de bara precis kan vara på ett vis. Vad fasen spelar det för roll om den har varit 1/2 centimeter längre? Så. Ska vi ha den där. Här är svart och grant i alla fall. Ska vi sänka ner här? Försiktigt, försiktigt. Ja, där träffar vi där bak. Tycker den kunde varit lite högre. Den står där framme. Okej. Ja, ni fattar. Jag får stänga av här. Oj då. Här låg visst handbromsen till. Konstigt. Eller rättare sagt, kanske inte så konstigt att jag tyckte det var så jädra tungt att rulla in den i sista lacken. Jag måste ha dratt handbromsen lite försiktigt och så har den bara gått an på vänster bak. Det tyder på lite justeringsbehov. Men ja, det känns bra att gå igenom det här. Faktiskt. Det känns väldigt bra. Nu ska vi se om här är några otrevliga överraskningar framme. Köpte en sån här Bosch skruvdragare. Eller vad det kallas. Motorknackare. Jag hittade den på Horn på Bauhaus till ett sånt där rött pris utan kartong. Det har varit någon demomaskin. Fick den till ett väldigt bra pris. Och jag använder den inte så mycket för att
knacka av, utan snarare att när jag väl har lossat lite med en lång arm så kan jag dra lite med den. Det känns bra. Ja. Här rullar det ju fint, så det känns bra. Här är lika svart och grant som på den andra sidan. Och det är ju ganska nybesiktat, så att och besiktningsmannen, han sa till Kalle, "You made my day." Så han var väldigt nöjd och begeistrad över bilen och dess besiktningsbara skick. Jag vet inte om han var lika begeistrad över finishen, men det framgick inte. Ja, det var väl allt om det här med att plocka av 4 hjul. Nu ska jag köra ner till Fredrik ikväll och så ska han kränga av däcken. Och sen ska jag göra vid fälgarna. De ska stålborstas och göras helt fria från ytrost och skit. Och sen ska de grundas och sen ska de lackas. Men kulören, den får ni inte reda på idag. Har ju kränkt tog av hjulen från bilen och har nu kränkt av däcken här hos Fredrik i Klårup och håller nu på att titta över här. De var ju förhållandevis, måste jag säga, för att vara en 64 så var ju däcken så fantastiskt, eller hjulen fantastiskt fina. Och det måste ju bero på att det är så lite salt i Norrland. Eller om fälgarna är vidgjorda vid något tillfälle. Hur som helst så ska jag fixa lite med de här. Så jag kommer att jobba lite med slippapper. Jag kommer att jobba lite med sån här scotch. Vad det nu kallas. Snurra. Jag kommer att jobba lite med stålborst och kanske skapa med kniv och lite så här. Och få dem så att jag kan grunda dem. Och sen ska de lackas. Men jag kommer att ha en munskydd på mig och jag kommer också använda min dammsugare som ett litet utsug när jag håller på med det här. Så jag inte skitar ner mina egna lungor och lokalen här. Men jag ska visa lite grann bara hur jag kommer att köra lite här i kanten så här. Och det är väldigt tar väldigt bra här. Och så att det blir snyggt här när jag sen ska lacka. Och sen så kommer jag ju framförallt, det som nästan är allra viktigast, det är till exempel här, där det är rost. Att säkerställa att det inte är någon rost, så att jag inte får någon jädra pyspunka på bilen. Finns inget värre. Så det ska jag säkerställa att här blir riktigt rent och snyggt, så här blir lackat. Och det blir ska blankt och fint så läppen på däcken sluter an och håller tätt. Så det är mitt projekt. Så det ska jag börja med nu. Just nu är det ju fokus på rätt så tradiga skitjobb. Det vill säga ta bort färg och greja. Och just nu håller jag på med de här fälgarna. Det är ju ett riktigt testjobb. Men all färgen ska bort. Och jag har ingen bläster, så att jag kör med såna här 3D. Jag skulle säkert kunna låna ett blästerboxen. Men jag kör med de här 3M och nu var detta Wolfcraft, men same. Funkar rätt så bra. Så, men det är ju inget sånt där, oj vad skoj det här ska bli. Men det tar det rätt så bra. Jag kör med min lilla dammsugare och så munskydd på. Så jag vet inte. Jag kan väl köra en timelapse så ni kan kika när jag håller på och grejer. Ser vi.
Så blev det när det blev klart. Rätt mycket jobb. Ska dammsugas, lite skit kvar. Men det går väl att lacka på, vad säger ni? Det här kommer att bli bra. Ja, så här ser det ut när man är i lackeringsstudion. Givetvis skulle en lampa gå sönder precis mitt i lackeringen, men det är inte så noga idag för det är faktiskt bara fälgar. Så här ser de ut när de är grundade. Och jag har gjort ett litet och sen lackar jag framsidan och sen så är det klart. Då står fälgarna här och känner nog att det här blev väldigt bra. Givetvis så skulle ju färgen ta slut innan jag var riktigt klar. Så jag fick ju blandat lite till och då blev jag lite hetsig. Och fick faktiskt lite rinningar här på den här som jag har försökt rätta till. Men jag tar ett litet slippapper. Jag har jämnat ut det värsta, slipat lite slippapper och sen får det vara bra nog. Det blev väldigt blankt och fint. Och sen ska jag ha på en 2-komponents topplack på den här temaduren. Och det får vi se vad det blir för nyans. Då var det klart så här långt. Nu ska de stå här och härda till sig. Och sen imorgon 7:00 innan de börjar jobba här så är jag tillbaka och hämtar grejerna. Trevligt. Så nu säger jag bara så här. Hallå Fredrik, nu står vi här hos dig. Vad ska vi hitta på idag? Ja, du kommer ju här med dina fälgar och dina däck. Så vi ska montera dem, är väl planen. Ja,